Vieni al pronto. Visst eller rättare sagt, jag har en fråga. Har ni varit på och badat idag? Någon som har varit tagit ett dopp idag? Några stycken i alla fall. Det kanske inte varit en sån där helt perfekt dag för en dag på stranden. Nej, vi ska sjunga om det. Jag vaknade första natt, tog min morgonpromenad, klädd i slitna shorts och på raden.